Vilket liv vill du leva? För jag vill verkligen att du ska göra det. Du kommer att förstå min berättelse så småningom om mig själv. Det var aldrig någon som pratade med mig om det här. Jag fattade faktiskt aldrig, och du kan tycka att jag är korkad, det är helt okej. Men jag fattade faktiskt aldrig de här orsaks- och sambandsvariationerna mellan hur jag betedde mig i skolan och vilket liv det sen skulle leda till. Att vilket liv vill jag leva? Och det har väldigt mycket med de här sakerna att göra. Det var först när jag jobbade på Volvo så småningom, och det var en man som började liksom resonera med mig. Så sa han, Christer, tycker du jobbet är roligt? Och jag förstod inte riktigt frågan, för på den tiden pratade man inte om arbetsglädje. Tycker du jobbet är roligt? Ja, vad menar du? Ja, för då roligt, alltså jobba gör man ju för att tjäna pengar. Roligt har man väl på fritiden med pengarna? Ja, det var tre frågor, sa han. Tycker du själva arbetet är roligt? Och jag tyckte, nej. Nej, kanske inte, men det är bra jobb, det är intressant och liksom det är meningsfullt så, men nej. Nej, inte roligt. Jag skrattar ju precis när jag jobbar. Jag märker det, sa han. Men du kämpar bra. Ja, det gjorde jag. Och då började han förklara för mig. Han började med att ställa frågor. Och sa han, Christer, då var jag ju i era ålder. Så sa han, Christer, du tycker det är kul att åka skidor, eller hur? Ja, det gör jag. Det gör jag. Jag tycker det är skitkul. Jag åker väldigt gärna skidor, ja. Och han, det var en sån gråhårig kille, han såg ut som Henning, och han rökte ganska mycket. Sten-Åke heter han. Så sitter han och tittar på mig, så sa han, ja, är det Sälen då eller? Och jag tyckte inte Sälen var jättefräckt på den tiden, kan jag säga. Utan det var ju Alperna. Nej, det var inte fräckt, utan det var ju Alperna som gällde. Det har blivit mycket Sälen sen, kan jag säga. Men inte då. Utan det var ju Alperna. Nej, det var ju inte Alperna. Ja. Du åker dit så ofta du kan då? Ja, det gör jag. Ja. Okej. Okay. Det är kul. Ja, men det verkar ju kul. Ja, sen, du... Tänker du skaffa familj? Så är det ärligt talat, det kanske inget jag planerar just nu. Men ja, det tror jag väl. Men det är liksom det. Jag har inget jag tänkt på. Nej, jag förstår det, sen. Men jag skulle bara vilja veta. Tror du att du kommer att ha familj någon gång i framtiden? Ja, det hoppas jag. Ja. Du har barn då, eller? Ja, ärligt talat, jag har faktiskt inte tänkt på det. Jag kommer ihåg samtalet som det var igår. Jag har ärligt inte tänkt så mycket på det. Men ja, det är väl det naturliga. Ja, det tror jag att jag ska ha. Aha. Ett då, eller? Nej, buckramman tre. Ja. Okej, okay. Då blir ni fem då. Ja, det är logiskt. Ja. Vad kostar det att åka skidor? Ja, så att det kostar 5 000 på den tiden. Ja, 5 000. Aha. Det blir 25 000 det, va? Ja. Vad tjänar du? Ja, så att jag tjänar 15 då. Ja. Vad har du hyra då? Ja, så vad kostar det att ha bil då? Ja. Tror du din fru kommer att tjäna ungefär lika mycket, eller? Ja, det är väl rimligt. Och sen är med på vad han gör. Och så börjar han räkna så här. Så du ska åka skidor var tionde år då ungefär och inte göra någonting annat däremellan? Är det det livet du vill leva? Ärligt talat. Tänkte inte på det. Det var en gud i uppvaknande för mig. Det var ingen som hade suttit och resonerat om det här. Det var ingen som hade liksom någonstans. Hur tänker du leva ditt liv? Vilket liv vill du ha? Det finns inget rätt sätt att leva ett liv på. Jag kommer tillbaka till det ordentligt sen. Men liksom att någonstans fundera på vad händer om du inte liksom gör det du gör nu? Om du inte tar ansvar för att göra det här du gör nu? Vad får det för konsekvenser längre fram? Liksom, jag råder dig verkligen att pröva det här. Att båda vägarna. Att sätta upp liksom, fundera på det här. Och så backa ner och titta på det här. Det är värt att fightas i den situation jag är i livet nu. Tro mig. Det enda väldigt många människor jag möter senare i livet ångrar, det var att när de hade chansen att vara där ni är, att de inte tog den, att de inte kämpade lite till. När de förstod hur mycket de skulle kunna få här framme av att ha gjort det där lilla extra när de ändå var här. Det är värt det, jag lovar dig. Det är värt det. De valen du gör nu, har det fett.
som att segla. Jag har mitt sommarhus på Skagen, jag bor på Öckerö. Och när jag lämnar Öckerö så är jag under långa, långa perioder om jag ska segla över Skagen så ser jag inte land. Och det är så att när jag lämnar Öckerö, om jag sitter med råkulten när jag seglar, för jag har en liten båt, för det är det som jag tycker är riktig segling. Och när jag sitter med råkulten, om jag bara rör den 2 millimeter så är risken att jag missar Skagen och hamnar på Skottland. Lite snuppet. Så är det också med livet. Där du är nu. Så handlar det om att göra val. Och att välja att vilja är ett väldigt klokt val. Och att bli en prövande, lärande och levande människa. Förvänta dig inte att du ska veta allt idag. Ja, men jag vet inte vad jag vill. När du inte provar då. Testa, prova. Gör som ni gör nu. Skaffa er en rimlig bra utbildning i botten. Ut och prova. Gå gärna en vidareutbildning om du kan. Skaffa dig liksom en så bra utbildning du orkar, kan och förmår. Ut och testa sen. Bli en prövande, lärande, levande människa.